Vi sätter upp banderoller och lite reklam och sådär. Och vi städar så att det blir bra för funktionärerna och för de aktiva sedan i helgen. Mm. Och en av de aktiva är du? Ja, det stämmer. Mm. Vad gör du? Jag springer 400 framförallt, men i helgen så ska jag springa 200. Jag har varit skadad ganska länge, så detta är min årsdebut. Mm. Hur känns det att debutera på hemmaplan? Det känns jättebra. Mm. Har du varit med oss sen spelen tidigare? Ja då, det har jag. Jag har tränat friidrott sedan jag var 9 år. Så jag har varit med sedan jag var liten. Mm. Man frågar vad du gör på 400 meter? 54-45. Mm. Så ska jag springa 400-400 i Ungern nästa vecka. Det är junior-EM. Vad är det för speciellt med Öresundsspelen, tycker du? Det är väl att det är Sveriges näst största tävling. Och det kommer alltid folk från andra länder. Framförallt Tyskland och Norge och Danmark då. Det är roligt att få lite nytt motstånd och sådär. Sen är det ju hemma, så det kommer ju kompisar och kollar och så. Så det är himla roligt. Är det extra nervöst då? Nej, inte alls. Det är bara roligt. Tvärtom faktiskt. Mm. Sofia Persson är en av drygt 2000 tävlande här på Heden i helgen. Det stora fiffnamnet är hemmalöparen Johan Wissman som springer 100 meter på söndag. Ett lopp han missade i fjol på grund av skada efter att ha sparkat till en väska och skadat foten. Förberedelserna här, både inne och ute, har pågått ett tag. För det handlar mycket om planering och logistik när man arrangerar en friidrottstävling. Ja, vi har ju ett tidsprogram som börjar på fredag eftermiddag och sen slutar det i princip på söndag kväll. Sista startskottet går 19-tiden. Så att hela det här ska pusslas ihop och vi har i princip alla grenar med på friidrottens program. Så att det ska till en hel del för att det ska klaffa. Min kollega här, Stig Collin, har ett litet gediget arbete och det är han som pysslar med tidsprogrammet. Så att det har gått några helger och kvällar till att få ihop det. Men det är inte bara ni, utan det är rätt så mycket funktionärer här idag och håller på. Ja, idag har vi hjälp av våra ungdomar här som både igår och idag och kommer att vara här imorgon också. Vi bygger tält och vi ser till så att arenan fungerar i stort sett med allt vad som innebär här med. Förutom det som vaktmästarna givetvis hjälper oss med. Du, ytterbaden här står nästan under vatten. Hur väderberoende är ni egentligen? Ja, det ska inte vara något direkt problem. Vi, förra året så hade vi någon liten regnskur, men förra året igen så var det väl lite mer regn och det fungerar alldeles utmärkt. Du, vad är skräcken för en tävlingsledare? Vad får absolut inte hända? Det är ju om tidtagningen bland annat klickar. Det, annars så har vi så dugliga funktionärer så att det händer väldigt sällan någonting. Johan Wissman är med. Han springer 100 meter på söndag. Finns det andra stjärnor som publiken får se de här dagarna? Ja, vi har ju bland annat hans träningskollega Andreas Mokdassi som också kommer att springa här. Och sen har vi ju lite andra. Vi har ju anmälda släckkastare och vi har ett gäng från Norge som är nere och kör lite egna uttagningar inför de kommande stortävlingarna, misstänker vi. Så att det finns en hel del att komma ut och titta på om man vill det. Sen har vi våra egna yngre ungdomar med i elden också här. Vi har Elin Backman bland annat som är uttagen till JVM och Benjamin Olsson som också är uttagen till JVM. Lite senare här. Så att, det finns att komma och titta på.